författare som skrev ihop det 1520. Biskop Thomas. Frihet är det bästa ting som sökas kan all världen kring, skrev biskop Thomas ihop i samband med Stockholms blodbad 1520. Och det där har jag snott, för att det är okej att sno grejer, för att det har jag lärt mig av Ebba Busch. Man får sno andras texter. Hela mitt liv.